Neste. Det låter för mycket där ute, men jag hoppas att det inte så mycket här nu då. Ska vi se. Grafen visar hur temperaturen i en ugn förändras. Alltså den sjunker om man tittar på grafen då, den röda grafen. Vilken är temperaturen från början? Vi får se. Den säger i ådern då, den säger att det är 60 grader Celsius där. Från början betyder att när x är 0. D, och i musik. Hur många grader minskar temperatur under de två första minuterna? Så två första minuterna, den har sjunkit från 60, blev det 50 bara. Då har vi 10, den har sjunkit 10 grader Celsius. Hur stor är temperaturminskningen per minut? Så om vi tittar per minut nu då, det betyder den punkten. Alltså per minut. Okej, då blir det mellan 60 och 50. Let's go. Då är det 5 grader Celsius. Därför om det är 2 minuter är det 10 minuter. Så en minut, det måste vara 5 grader Celsius.